Okej, Linda. Då var det Melodifestival-dags igen. Vad hette ditt bidrag från 2006? Jag ljuger så bra. Det låter det bli. Här är du under ed, förstår du. Vad hette ditt bidrag 2006? Det hette Jag ljuger så bra. Da! Och vad hette ditt bidrag från 2008 då? Mm. Hur svårt kan det vara? Precis, hur svårt kan det vara? Vad heter ditt bidrag i år? Är det fel på mig? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Mm. Det där fotot är från Melodifestivalen 2006 och det där i publiken, ser du de där kararna som står där och dreglar? Bredvid dem står en massa sura kärringar, det är deras fruar. Och de är sura för att där stod du på scen i bara trosor! Vi vill inte ha några såna där sexchocker i årets festival, är det förstått? Ja, ska vi inte? Nej. En liten nipslip, kanske. En här. Förlåt. Linda Bengtzing. Jag har en mycket allvarlig fråga till dig. Vill du dansa? Ja, gärna! Ja, jag tror på Linda. Ja, men. Gör du? Nej, jag ljuger så bra. Nej.